Vintern är här. I och för sig så kanske det inte är vinter precis när du tittar på det här, i och med att internet är forever. Men du kan i alla fall vara trygg i att du har 7 minuter och 19 sekunder framför dig från The National med oss. Det är högt och lågt i vanlig ordning. Vi gör så att vi sparkar igång grejerna. Här har vi bästa green, 7:an. Där får ni riktigt bra vyer också från 10. Här har du klubbhuset bakom och så är det ett hål som går nedför. Och så är greenen i 3 platåer, så den går så här egentligen. Just nu så sitter jag och funderar på om det finns ett ställe på The National just nu som har lä. Det är stekhet idag, Oba. Det är vindiga förhållanden, det blåser kuling palle. Ja, nu kör vi. Vi är mellan 3 klubbor skulle jag säga. Ja, men ärligt talat, det blåser 15-16 i byarna. Såg ni balansen? Jo. Jag ska bara torka mina tårar. Det blåser så pass mycket. Den är utanför green, men vi har lite att jobba med. Det faller ner väldigt mycket vänster och höger. Grunden är 3 platåer, så den går så här egentligen. Vi kommer behöva hålla upp den här. Jag älskar att hålla upp, hålla. Det är väldigt bra. Se den här green som är i mitten av min boll och där jag står nu. Där ska man vara. Alltså du är så mycket min gubbe. Ska jag få om den? Ja, du är så jävla mycket min gubbe. Det kommer hända saker här egentligen. Eller höger. En bra bit höger. Här, typ den här eller? Den. Kör. Typ så. Kör. Yo, we're wasting fucking time. Har du sett det, Mattias? Ja, det är en dans som pågår. Det jag kan köpa det. Ja. Pågår, här framför oss så pågår livet. Men ni ser inte hålet där. Jag är allvarlig när jag säger att det här ser ut att vara trickfilmat. Snälla, slå ett bra slag nu. Är ni höger om green? Jag säger saker. Pappa. Jag har Trackman här på The National. Anton, jag vill ingenting hellre nu än att du ska slå den här driven. Du har en drive i handen, eller hur? Jag vill så gärna att du ska slå den här driven 300 meter. Jag kan nöja mig med 2,95. Anton har kramp i vaden efter att han slog driven. Du har en hjärnåt i handen. Då får du slå den 162 meter. Om man bryter in en liten värdefråga, eller? Ja. Skulle det bli för väder ikväll? Är det 36 som gäller, eller? Gud, ja. Det är mojnat. Det har mojnat. Ja, kan vi höra lite mer Gustav hur det ser ut med leg scores? Vi pratade förut för att det blåser så mycket om att kanske spela 9. Nu lutar det åt 36. Åh, kul. Kör vi. Den här klubban kommer jag aldrig stanna på green. Det är helt omöjligt. Den här dagen gick som sagt från en kategori 3-orkan till fullständigt vindstilla, solnedgång och en kvällsrunda som fick avsluta dagen på Lakes Course som ni ser här. Nu är vi ju även 4 minuter in i det här klippet, så gör gärna så att du går in och prenumererar när du ändå håller ut så här länge. Ni vet sådana där sommarkvällar som man aldrig vill ska ta slut. Ge mig sommar. Före den höjdpunkten så bestämde vi oss däremot för att köra 14 Club Challenge på Academy Course. Herregud. Alltså det var, jag höll precis på att mörda min kompis. Men han ser ut att leva, så att vi går vidare. Vi flippar om en som börjar välja klubba. Ja, den är viktig ändå. Ja, den här är viktig. Är du med eller? Ja, kör.
Är det jag som väljer först då, eller? Ja. Och vad är det som gäller den? Ja, precis. Utmaningen är ju då att vi har ett 14 Club Challenge. Man väljer varannan gång vilken klubba man vill slå. Och när man har slagit den klubban så är klubban borta ur bägen. Knäcker klubban. I slutet kommer det ju bli då att... Och då kommer man ju få slå liksom... Ja, men kanske en putter. Eller en där. Det är ganska många klubbor som är ett ganska dåligt alternativ just nu. Ja. Att för att få poäng så ska bollen vara kvar på green. Ja. Så att hinken börjar... Jag limmar dem att det är helt där. Wow. Herregud. Vad fan är det här? 2-0. Jag har inte träffat green än. In. Hey. Vad fan. Det är så jävla nära. Jag börjar gråta också bara för det. Nu står jag med igen 3. 118 meter till mitten. Gott självförtroende. Nej, men den är så nära att träffa dem. Alltså, det var... Jag höll precis på att mörda min kompis. Det var så himla tråkigt. Jag träffade en foto på honom. Ja, det var tråkigt att se faktiskt. Men han ser ut att leva, så att vi går vidare. Vi ska försöka träffa green här nu. Det är inte mycket klipp. Det är mycket wedge-kärn kvar. Men vi har en 9. Vi kör 9. Nu jävlar. Det där gick rakt upp luften. Ni gick inte bra eller långt. Ja, noll träffar vi. Chilla på. Glömde att hålla ut. Ska jag plockar driver nu. Jag kan säga att det där slaget har aldrig gjorts förr.